plåthejet. Här är han en gris som driver med sina konkurrenter och det här är inte snyggt. Jag tycker han är så stor som idrottsman Petter Northug eller vad han presterar rent sportsligt att han borde kunna stå över sånt här. Det är inte snyggt. Ja, bra. Då har vi lyckats. Det ska svi lite i Sverige så det, då har vi nått det målet i tillägg till Hogud. Ja, det handlar alltså om den norska skidkungen Northug som gjorde det förra helgen igen. Han gjorde en gest som kan uppfattas som ett hån mot de svenska... Nej, nu skrattar publiken här. Ja. Som kan uppfattas som ett hån. Och Kristoffer Bergström, välkommen hit som tack. Bevakar tävlingarna för Aftonbladets räkning. Du lackade på det här kan man säga. Lite grann. Ja. Jo, men för att förstå det så måste man förstå lite vad man sett här. Att Petter, han kom fram för 5 år sedan och... Lite som Parvel med så här... tonårsfrisyr eller någonting så här. Och så börjar han vann en VM-stafett. Han spurtade ner Anders Södergren och började ropa att det är ett barnekyren. Det är som ett pojklopp jag vann. Liksom så där. Och sen han blev ju jäkligt bra på att hitta våran liksom, solarplexus svenska. Han började alltid peta där och så blir han bättre och bättre. Och sen liksom första OS 2010 då plötsligt var han bättre än alla aktiva åkare. Då började han säga att jag är bättre än Gunde Svan någonsin har varit. Och så börjar han säga att på upploppet då kan bara den här kameran som åker framför det är bara den som var snabbare än jag liksom, så där. Och då tog han 2 OS-guld. Och då kom han till hemma-VM i våras som den stora kungen och sitter på liksom, toppen av berget där. Och då börjar han sen känna att nu ska han håna svenska kungen börja ropa efter. Han börjar liksom säga att ja, Jonas Karlsson på SVT hans fru säger att han är en gris liksom. Där var han uppe. Han tog 3 VM-guld hemmaplan. Och där kan det ju fulländas någonstans. Det var kul allting tycker jag någonstans. Och jag ska komma till min poäng. Ja. I helgen var det tävling då. Och då, ny stafett, han vinner såklart. Han är ju bäst, klart han vinner liksom sådär. Och vad ska då den stora kungen göra när han har provocerat alla? Jo, en så liten noshörning. Man börjar såhär efteråt säga att Kalle Halvarsson, han är för långsam. Det är en svensk 22-åring. Så då reagerar jag. Då tyckte jag bara att någonstans att ska han vara en provokatör så måste han bli mer provokativ och hitta någonting att slå uppåt. Annars får han växa upp och sluta med det. Är inte det en bra poäng då? Säg välkommen till Ernst som är känd tv-sportprofil i Norge. Du ser, vi är lite irriterade här nu på Northug. Jag hör det, men först, låt mig först säga att la boken stå. Det är mitt poäng. Ja. Får boken, la boken absolut. Stå. Absolut. Men det får ju vara gränser. Alltså, hur präktiga är dere svenskar? Han tycker vi är för präktiga. Ja, äger dere icke humoristisk sans? Petter gör ju detta bara på skoj. Och jag måste pröva bruka någon svenska ord så att han Kristoffer kanske förstår vad jag säger, för han förstår ju icke Petters humor. Så det är bara alltså, att alltså dere har ju en världsstjärna i Zlatan. Låt Norge få ha en liten längdåkningsstjärna. Låt oss få ha det som betyder så mycket för längdåkning. Kan ni förstå den jämförelsen? Ja, det är bra. Ni måste komma in en norrman i min studio för att liksom sätta mig på plats. Utan Petter, ingen rubriker i Aftonbladet. Då blir det hockey, Zlatan och elitserien. Så länge det är. Jag gillar det. Okej, okay. Men har inte poäng i det då? Att han är lite som Zlatan och att man måste se humorn i det här? Hur han ja, på? Men problemet är att jag tycker det inte är så jättevast det här efter allt han har gjort. Alltså jag tycker det var kul framöver OS och VM och sådär, men nu tycker jag inte det är så kul längre. Han måste någonstans... Alltså vad är nästa lilla roliga grej? Är det den här skitelaka elefant? Eller så elaka älgen? Så. Det känns inte så... Någonstans, det är inte så jäkla kul. Jag tycker är det där norsk humor? Det ja, men är Sverige en slags depressiv period på en måte? Alltså, vad har skett? Alltså, när du läser vad han skriver så skulle du tro att Sverige var sliter. Någonstans. Ska man provocera efter man har hånat kungen och Gunde Svan och allihopa? Hånat? Alltså, det är inte honing. Det är inte hetsingen. Nej, men jag är för honing. Det har lite skoj. Ja. Jo, men... Få smile fram, ha det lite skoj. Alltså detta är ju, hvis vi ska på en måte forme alla längdåkare slik som de var før, då kan vi likadant begynne att sende TV i sort-hvitt. Då blir det någon som går in i skogen, kommer ut av skogen, och så på frågor sen.
Ja, vi får ta ett tag, ett lopp i men taget. Men samtidigt så här det är, när alla har slitit i tävlingen och precis närmast målet, och han sakta ner och ska göra den här, oj, nu går jag över mållinjen. Finns det inte något lite taskigt i det då? Är det farligt? Nej, men finns det något taskigt i det? Toppidrott är underhållning. Mm. Får jag förtydliga här? Alltså, jag tycker som sagt att det varit kul hela vägen. Problemet här tycker jag inte först och främst att det är så elakt. Jag tycker mest att det är inte så jäkla kul där. Tänk så här istället nu. Vad ska man göra efter det här? Jo, han sätter sig på en presskonferens eller något. Hyschar allihopa, så säger han. Jag är större och bättre än Björn Dählie. Tänk det livet hade blivit. Då hade det kunnat bli roligt. Man ger sig på någon annan. Att ge sig på en kille som Kalle Halvarsson. Han har varit känd i ett dygn. Det är inte så vast. Det är liksom efter så kungen. Vad du menar är att du tycker att han slår neråt hela tiden? Att han liksom inte... Eller att han skojar neråt? Ja, han har inte gjort okay. det. Men nu någonstans så sitter han liksom på det högsta av alla berg och alla nedanför honom dreglar och är de här ganska gråa åkarna. Så någonstans känns man mot sikta lite mer så kan man provokatör. Men det är inte bra för skidsporten att man har någon att snacka om att det blir skidornas Zlatan som man lite var inne på? Jo, men då måste han vara roligare i så fall. Okej. Okay. Ja, det är många som tycker att han är rolig då. Nu må vi huska på det att de svenska skidåkarna, de syns han är helt okej, att Petter är okej. Men det är klart, vi som jobbar i tabloid medium, det gör jag, det gör Kristoffer. Alltså, det är ju en gave. Petter är ju en gave. Nej. Och på sätt och vis så finansierar Petter svensk längdåkning, för att Aftonbladet skriver ju mer om Petter än om svenska skidåkare, alltså betyder det att det blir lättare att skaffa sponsorer till. Men är det sant att finansiera han den svenska skidåkningen tycker du? Lite. Nej, men det gör han inte, men så länge ibland är jag dålig och då kan man alltid skriva om Petter, det stämmer ju. Men någonstans så kommer ju man kväver ju en gäspring här i sista liksom när det kommer den här lilla noshörningen och sånt. Ja. Det är inte så kul. Jag tror att det är inte så roligt längre bara. Han kan men det är inte bara avundsjuka då för att det inte finns någon som slår honom just nu? Jag hade gjort vad som helst. Men hur ska Petter te sig? Hur önskar du att Petter ska te sig? Han är uppe på någon form av liksom Astrid Lindgren-nivå, håna henne eller Björn Dählie. Ja, men Astrid Lindgren är ju fantastisk. Ja, men han måste inte... Ja, men la oss ta vare på leken. La oss ta vare på humöret. Jo, men han måste ju någonstans gå vidare. Det var ju men är det kul, du som ska lära honom det? Nej, det säger jo, det är det ju. Det är ju du som vill. Vi måste bara kolla lite. Vi har ju publik i studion. Vi har ju norrmän här, vet jag. Ja, hur många är ni förutom han längst fram här? Alla ni. Vad tycker ni då? Är det kul? Är han rolig när han håller på så skidkungen? Jag syns det bara bra. Okej. Okay. Alltså, det är alltså sammanlignande med fotbollen när de skårar ett mål och så drar de av sig t-skjorta och skriker jag är bäst. Alltså det är akkurat samma grej. Okej. Okay. Någon som inte håller med då, kom igen här nu. Någon som tycker att, ja, vad säger du? Jag tycker det att det är bara negativ energi han håller på med. Han kan koncentrera sig på åka skidor i spåren och hålla på. Hålla tyst och åka skidor? Ja, det gör han bäst i. Kristoffer? Jo, men sen jag skrev det här så jag har fått jättemånga mejl. Och alla verkar vara från män ungefär i den här 40-60-årsåldern. Alla heter Lennart eller så här, Trond eller någonting. Det känns som att de... Kan de liksom inte skicka brev? De är ju ganska lika alla med, långa och så här. Kan de inte skicka brev till varandra och bli kompisar okay. istället för att så här... Ja, men sticker man ut hakan, det är klart att du får respons. Någonstans det. Kom igen, Petter. Hellre skriva om Petters kvaliteter som skidåkare då. Ja. Men det kommer inte på tryck, för det håller inte i Aftonbladet. Nej, men då får jag bli bättre beskriva. Nej, nämligen. Ja. Okay. Så, vi ska tacka Petter för att du får några rubriker. Jag måste fråga, jag vet att just nu de senaste åren så har Norge spöat Sverige rätt rejält i skidåkning. Men om man ska se rent objektivt på det, vilket land är bäst? Är det en fråga? Ja. I världen eller på skidor? Nej, Sverige eller Norge. Okej, okay, jag fattar din poäng. Jag tänkte faktiskt i skidåkning nu. Och då tänkte jag att du skulle säga Sverige, men det gjorde du inte. Nej, men nu är det inte så. Nej, det är inte så. Tyvärr. Jag vet att du har en present med dig. Ja, det har jag. Du får lämna den till Kristoffer här. Ja, det har jag faktiskt. Mm. Fordi, och orsaken till det är att jag är väldigt tacksam för att Kristoffer bryr sig om längdåkning. Jag känner att vi borde ha norrmän i alla program. Ja, men jag är väldigt tacksam för att han bryr sig. Kom och sätta det här och visa upp den. Och han följer gott i fotspåren till Lasse Andrell och till Jonas Karlsson. Ja, ja. Alltså, de bryr sig, selv om de inte mener det. Dette her er norsk delikatess. Du får komma och ställa det här vid mig då. Ja. Det är både... Ja, det är spriten behåller vi inte upp. Det finns... Nej. Men det hörer till. Ja. Detta är norsk delikatess. Sprit och fisk. Det är alltså norsk rakfisk.
Men du, Ernst, lägg dig hos Kristoffer. Lägg dig hos Kristoffer. För du vill, du skrev på din blogg, du vill att han ska komma äta middag med dig så du får förklara för honom. Ja, men han svarte ju en gång, men därför tog jag med det. Det är en norsk delikatess. Kommer du nu då, Kristoffer? Åker du till Norge och sätter dig hos honom, äter och dricker och så kommer du på andra tankar? Nej, jag kommer inte ändra mig, men jag kommer gärna om du vill. Jag håper, och vi vill inte ha någon grettne svenska kollegor. Vi ska alla vara glada och det hjälper på humöret. Kristoffer verkar vara omutbar, men han åker till Norge på middag. Vi får säkert följa det här i medierna på något sätt. Följetongen. Tack för att ni kom. Tack, en applåd.